Tre saker, den här gången tre saker som får mig att skratta. Jonas Lexell. Ett. Bodybuilders, tycker jag är ganska kul. Stora jävla bodybuilders som vankar omkring på stan. Det tycker jag kan vara så skoj. Sen tycker jag att lustgas får mig att skratta. Har du provat det? Nej, men jag drog till med det. Okay. Och sen egna historier som man hittar på själv, som jag gör kanske, och då kan jag skratta åt det. Jag kan dra en till exempel, kort. Vad är det du bor i Strasbourg? Till det var roligt, Martina. Ja, men jag gillar bara kasta historier. Så du tyckte den var rolig? Ja, det var ja, kul. Om vi lugnar oss lite grann nu så ska vi ta Joa Heimer. Om vi lugnar oss lite grann ska vi ta Joa Heimer. Joa Heimer, tre saker som får mig att skratta. Ja, det första som får mig att skratta, det är Ren och Stimpy heter de. Det är tecknade figurer. En katt och en chihuahua, tror jag. Aha. Det andra är rädsla. För jag har nog fel programmeringar upp. Så när jag blir rädd och skrattar jag alltid hysteriskt istället för att gråta och skrika. Så. Om man skrämmer dig så börjar du skratta? Ja, om jag blir riktigt rädd. Så. Mm. Och sen en tredje grej, det är min styrfar Christer. För han är så skönt trångsynt. Han kommer från Hamtimora utanför Boden. Och där har de en egen slang. Sådär. Och den är jätterolig. Koffer till exempel, det är när något är dåligt. Och invandrare, det är lulebor. Och sen säger han att det är samma skämt varje julafton som är jätteroligt. När han häller upp julmusten och säger han, julmust, it's a must. Och då skrattar jag jätteroligt. Det är ju nästan samma kategori som Jonas historier. Ja. Martina Axén, tre saker som får mig att skratta. Jag tänkte på det här när det är så här Grammisutdelningar. Och så ska de alltid ha någon så här, olika kategorier då, typ i bästa rockgrupp eller bästa rockartist. Så kommer alltid någon så här fantastisk. Thomas Ledin. Eller Eva Dahlgren. Det är inget fel på det, men det är helt felplacerat. Det är ungefär som att Pantera i bästa dansakt. Men, så det får jag att skratta. Pantera, vad är det? Det är en orkester. Okej. Okay. sen så brukar jag skratta rätt gott åt mig själv. För att jag är så yr. Så jag brukar hitta en syltburk i städskrubben och sån här grej. Som jag råkar ställa in. Som jag tittar sen. Och sen så... Tre. Min mamma som alltid så här, efter varje program ringer och har så här otroliga, vad hon tycker att jag ska tänka på det. Du kan inte sitta och tugga så mycket i tv. Du får aldrig ta på dig något storblommigt, brukar hon säga. Och sen var hon jävligt orolig sist där med tatueringarna. Så då ringde hon och sa att vad de än gör, så att lova mig att du inte låter dem tvinga dig att tatuera den där. De var jätterädd. Så det var ganska skojigt. Ja, men nu kan vi lugna din mamma med att det skulle vi aldrig någonsin göra. Nej. Okej. Okay. Ja, jättebra. Mm. Nu skulle jag vilja